Jag hej. Hejsan. Hej, jag heter Halvor Paulsson och jag är med i en grupp på tre personer. Vi kallas för Jordens poeter och vi ordnar öppna poesiscener på Kungsholmens bibliotek och på stadsbiblioteket i Bokbasaren. Jag ska läsa, vi är tre stycken och Ninni Andersen är en i gruppen, så hon kommer att läsa om en liten stund. Jag ska läsa tre dikter. Jag börjar med en dikt som heter Myran. En svart myra med pärlor som kropp, av solen blankpolerad på ryggen, rusar fram i hög fart över gårdens av solen uppvärmda krater asfalt i ett långlopp. Flera centimeter på en enda sekund springer det lilla urdjuret utan makt. Själv skulle jag ha hunnit ett par meter under denna stund med myrans takt. Myran springer först åt söder, plötsligt då tvärvänder den lilla varelsen och springer tillbaka till en punkt åt höger där samma myra lite tidigare på ett grässtrå vandrar, och jag undrar varför den gör så. Kanske för att något i sig få. Myran verkar inte veta vart den ska. I nästa sekund hittar den en ny väg under några småstenar och tar sig snabbt ner i dalarna mellan dem och aldrig den genar. Fast nu bär det iväg rakt västerut, spikrakt mot husets knut. 10 minuter senare springer samma myra fortfarande på sin skugga i ett slags glädjeyra, flera kroppslängder på en sekund. Runt mina fötter och utan vilostund. Själv skulle jag kunnat avverka flera tusen meter i ojämn terräng utan att stanna på samma tid. För mig en rejäl sväng. Myran måste fram till någonting. Och helst innan det blir mörkt runt omkring. Och det måste även jag när jag tänker efter en dag. Myran springer omkring och jag själv springer omkring och båda begriper vi ingenting. Hallå.